Tjena. God morgon. Hur står det till? Bra. Jo då. Hej. Hej. Från Broakulla. Ja. Var ligger det någonstans? Mitt mellan Kalmar och Växjö. Ja, ser det. Kalmar? Ja. Ja, ta en trislott. Det var ganska bra, va? Var det inte det? Vad behöver du pengar till då? Ja, det finns väl alltid renovering och ja, någon resa kanske. Har du ett hus alltså? Ja. I dåligt skick? Nej, inte sådär. Men... Tre barn där, så det är klart att det behövs pengar. Ja, okej då, kör då. Man äter ju pengar de där barnen. Och hundar också, ser jag. Ja. Vad är det för ty? Jag förstår att du är jaktintresserad och har 4 jakthundar. Ja. Mm. Av vilken ras? Vit älghund och Laika. Ja. Ja. Mm. Spetshundar. Ja. Mm. Laika, heter det första i rymden. Ja. Mm. Det är inte så. Det var en bra första rad, du. Ja. Du börjar stenhårt här. Mm. Det är väl också en... kan vara en ganska kostsam hobby, får man kalla det jakten, eller är det profession? Nej, det är en hobby. Det är en hobby. Ja. Mm. Men det kostar en del. Ja. Ja, man köper vapen. Det finns alltid i nya bössor. Ja. Två Holland. Då blir det dyrt. Alltså du, det här är ju en helt fantastisk. Det blir ju inte 50 i alla fall. Det är ju inte 50 000. Det vågar vi nästan lova, va? Ja, vi lovar det. 50 000 på rad, det finns inte. Det blir nämligen 250. Nej, det blir 250 000 kronor. Va? Jajamän. Det var inte dåligt, nej, va? Det får man gratulera, ja, till. Även om du bor i ett ruckel så ordnar det så här. Ja. Ja. Det känns skönt, va? Ja, jajamän, det gör det. Ja. Grattis. Tack så mycket. Ja.